Och så står klart stor glädje och lättnad i Ängelholm efter den tunga trend på 10 matcher i rad utan seger och den turbulens som har varit. Och så här såg det ut. Det var Degerfors som inledde allra starkast och det var också Haidar som kunde ge borta laget ledningen med 1-0. Sent i den första halvleken så kom också kvitteringen. Den gör det via Albin Nilsson och 1-1 hade vi med oss inför den här andra halvleken. En andra halvlek som började dystert för Degerfors när mittbacken Erik Sax visas ut efter den där situationen. Rött kort direkt för Sax. Följande frispark i stolpen och sen riktigt, riktigt nära på returen också. Sen var det Ängelholm som radade upp möjligheter, mycket tack vare de fasta situationerna. Flertalet hörnor som den där och också frisparkar som var riktigt nära att resultera. Men två gånger om räddar Marcus De Bruyne på mållinjen för sitt Degerfors. Där kommer den andra räddningen från De Bruyne. Radar upp möjligheter. Finley med den där nicken. Finley även med avslutet som sen ledde fram till segermålet som det ju blir från Oliver Stojanovic Fredin som kan dra in den där på nära håll. Och 3 poäng säkrade för Ängelholm.